Dag 73. Myntet. Eller om en kvinna har 10 silvermynt och tappar bort ett av dem, tänder hon då inte lampan och sopar hela huset och letar överallt tills hon hittar det. Och när hon har hittat det samlar hon väninnorna och grannkvinnorna och säger: "Gläd er med mig, jag har hittat myntet som jag hade förlorat." På samma sätt, säger jag er, gläder sig Guds änglar över en enda syndare som omvänder sig. Lukas kapitel 15, vers 8-10. Det finns en del människor som är som myntet. De har aldrig fattat ett medvetet beslut att lämna Gud. Inte heller finns det något i deras personlighet eller deras livsval som pekar på att de har valt bort Gud. Ändå är de förlorade. Inte nödvändigtvis i sina egna ögon, men ur Guds rikes perspektiv. Det finns några olika förklaringar till myntet, och den jag oftast har lutat mig mot handlar om att myntet var en del av kvinnans brudgåva. I så fall var det ett smycke som vittnade om hennes livs kärlek. Och om ett mynt fattades så var smycket skadat. Den som led av en sån skada, det var kvinnan och inte myntet. Om detta stämmer så är varje människa skapad som ett tecken på Guds stora kärlek. Vi är som ett smycke runt skaparens hals som ska påminna om hans kärlekshistoria med den här världen. Om en av oss saknas i det smycket så är det Gud som sörjer mer än den saknade. Ibland tänker vi att det är människan själv som ska känna sig förlorad. Men det kan lika gärna vara så att man är förlorad ur Guds perspektiv. Den som då känner av förlusten är Gud. Sorgen finns inte hos myntet utan hos kvinnan. Det är inte myntet som försöker komma till rätta utan kvinnan som söker det hon har förlorat. Allt detta beskriver en människa ur ett Guds rikes perspektiv. Du kanske inte tycker att du är förlorad i dina egna ögon när du inte tror på Gud, men i Guds ögon är du förlorad eller innerligt saknad när du inte söker dig till hans gemenskap. Guds välsignelse över dig den här dagen.